Hej, jag heter Marie Arnfjell från Sisters International. Och vi är så tacksamma och glada över att vi har blivit nominerade till årets förebild. Det vi arbetar med är att ge kvinnor som lever i missbruk och prostitution, hemlöshet och i trafficking en uppmuntran om att de är älskade av många människor och av Gud. Och det känner vi är en viktig del i att människor utanför kyrkan ska kunna få uppleva. Det vi arbetar framförallt med nu, det är Sisters julpåsar. Och jag står ju här i lagret med en massa saker som företag har sponsrat med. Och tack vare det, och tack vare att du är med och ger och ser till att det här blir möjlighet, så kan vi få ge de här kärleksbreven, de här julpåsarna till kvinnorna som lever på gatan. Tack för allt!